kvalet till EM, U21 EM 2019 är lottat. Sverige möter Belgien, Turkiet, Ungern, Cypern och Malta. Hur låter det? Rent spontant så är ju Belgien och Turkiet är ju ofta nationer som är bra, framförallt Belgien har ju varit en talangsportande maskin under senare år, och att det naturligtvis är tufft. Samtidigt har ju U21-landslaget under olika kullar hela tiden lyckats överträffa sig själva och slå i underläge. Här var man i toppsida, att det kanske inte fick riktigt så lätt som man hade hoppats, men det är ju liksom svårt både för de landslag man möter men även för det svenska landslaget, för att det är väldigt mycket spelare som kommer och går. Jag vet Håkan Eriksson har använt oerhört många spelare därför att i ung ålder så ibland spelar man till sina klubblag, ibland till de andra landslag och liknande. Så att det är lite svårt på det sättet att säga något definitivt. Sverige byter dessutom förbundskapten, vi vet ju inte ens vem som tar över, bara det är ju en parameter. Vad kan man ha för krav på den nya förbundskaptenen? Nu vet vi inte vem det blir, men rent generellt. Nej, men det är ju klart att Sverige har fått fram mycket unga spelare som är lovande, och det här är ju den generationen som tog VM-brons i Abu Dhabi eller Förenade Arabemiraten när det var U17 VM. Och även om alla av dem inte är kvar så är det ju fortfarande många kvar. Jag menar Linus Wahlqvist som ju varit med både i A-landslaget och U21-landslaget som spelat sig nu fram till Polen. Han kan ju vara kvar. Vi har Isak, det finns Jordan Larsson, det finns ju många unga spelare. Sen är det ju det som Håkan Eriksson upptäckt, att liksom man måste gå runt på väldigt många spelare. Men ett rimligt krav är ju att man ändå slåss i den övre delen. Men Sverige är ju trots allt sidat och man har fått fram unga spelare, så det är kravet att man ska slåss om ett avancemang. Och det är ju ett eller två som man ju då behöver bli för att ha möjlighet att gå vidare till slutspelet som är i Italien 2019. Skulle det vara ett misslyckande om vi inte går vidare nu när de senaste årens succé? Nej, det kan man inte säga. Ser man historiskt så är det ju otroligt vad Håkan Eriksson gjort som tagit Sverige till två raka och dessutom vunnit ett mästerskap. Det är så tuff konkurrens även om man utökat och gjort det lite större och släpper in lite fler länder. Ett tag var det ju faktiskt bara 8 länder med när man utökat det. Men det är ju långt över 50 medlemsländer i UEFA som slåss om detta, så att man kan inte se det som ett misslyckande. Det är betydligt större länder än Sverige som har missat flera år, utan det handlar väl mer om att känna att man är med och slåss där i toppen. Men U21-landslagets viktigaste uppgift är framförallt att slussa spelare uppåt mot A-landslaget. Har du någon bild av den nya generationen som kom upp här jämfört med de tidigare? Bilden är väl att det är liksom en tekniskt välskolad generation. Sen kanske man brister en del i liksom det som innan var svenska kännemärke med försvar och liknande. Men det är en oerhört välutbildad generation och väldigt ambitiös. Det tycker jag att man ser på många av spelarna, både de som var med 2015 och en del som är fortfarande med 2017. Att allt från Patrik Karlgren, Ludvig Augustinsson, Simon Tibbling, John Guidetti. Att man jobbar oerhört mycket för sin fotboll. Man jobbar mycket extra. Det vet jag Alexander Isak också gjort. Att man tränar extra. Man vill väldigt mycket med sin fotboll. Så att den som kommer in får ju en väldigt välskolad generation och en ambitiös generation som vill någonting med sin fotboll, som är väldigt målmedveten. Det är något som är väldigt tydligt med svenska talanger när de kommer upp. Hur tror du det blir för den nya förbundskaptenen att ta över efter just Håkan Eriksson som har lyckats så bra? Ja, det är naturligtvis en faktor som är lite jobbig. Att det var ju många som höjde på ögonbrynen att förbundet bytte ut Håkan Eriksson. Det har ju uppenbarligen inte, man ser inte likadant på i vissa områden, därför byter man ut honom. Vilket är anmärkningsvärt sett att han faktiskt, jag menar, första året så var de med i toppen, eller första kvalomgången så var de med i toppen i hans grupp, även om de inte överlevde playoffet mot Italien. Sen slog man ut Frankrike och tog sig till EM och vann EM, och nu har man tagit sig till EM när man spelade mot Spanien och Kroatien i en grupp. Det är ju sensationella resultat, och att då ta över det är en rätt tuff kravprofil på den som kommer över, att känna att jag ska upp och matchas mot de här resultaten. Tack.